Jag satt 45 minuter i dika på morgon. Jobbade 8 timmar, satt 45 minuter i dika på väg hem. Alltså man var ju inte fräsch när man kom hem. Det var inte så att man sa till familjen att nu hittar vi på något. Det fanns ju inte på kartan. Och ändå var det så när folk frågade, var är skärmen när hon bor i Stockholm? Alltså jag brukar säga, du vet, det är sånt bra utbud av restauranger, mycket bra spelningar, mycket bra events. Var jag på spelningar? Jag kanske var på 2 spelningar under 7 år. Det är ju bara, det är sånt man säger. Men det är, man behöver ju någon som säger till en att, vad håller du på med?